Hur ser saker ut? Hur känns de och hur låter de? Design finns runt omkring oss och påverkar oss alla. Mitt namn är Kalle Klockars, jag är programansvarig på konstnärligt kandidatprogram i design på HDK Valand. På det här treåriga programmet arbetar vi på konstnärlig grund med att skapa upplevelser för några eller många människor. Programmet är hållbarhetsrelaterat, för att det är omöjligt att arbeta med design utan att förhålla sig till människa, samhälle och miljö. Utbildningen är transdisciplinär, vilket innebär att den innefattar många olika designinriktningar. Här finns studenter som jobbar med rum, produkt eller visuell kommunikation. Kanske vet du redan nu exakt vilken designer du vill bli, eller så prövar du dig fram och bestämmer din profil längre fram under utbildningen. Alla studenter, oavsett intresse eller inriktning, får lära sig använda skolans resurser, såsom träverkstad, metallverkstad, 3D-printrar, textilverkstad eller skolans fina bibliotek. Varje student har en egen arbetsplats och studerar i en klass med 40 studenter. Många av våra studenter har en konstnärlig bakgrund och har gått en förberedande konstnärlig utbildning såsom konstskola eller folkhögskola. Det gör att utbildningen har en viss nivå redan från början och studenterna förväntas kunna driva sina egna gestaltande projekt. I utbildningen ingår även teori med textläsning, seminarier och eget skrivande. Vid antagningen söker du digitalt med en portfolio, det vill säga bilder på konstnärliga arbeten som du har gjort. Du kommer också att få en designuppgift att utföra och skicka in. Utbildningen förbereder för vidare studier på avancerad nivå, master, och för ett arbetsliv inom designområdet. Där kan du arbeta som frilansande designer eller anställd inom en rad olika områden. Rum, produkt, illustration, mönster, grafisk layout, produktdesign, belysning och mycket mer. Välkommen med din ansökan.